Det är lite en feting. Thank you.
dig faktiskt. Grotesk form på den. Fiskat idag i alla fall. Vad säger du? Åh jäklar! Den här han har slitit summan på någonting.
vara en gädda som har varit tugga på den här. Som sagt. Vältuggad fyr. Ja, han är där fortfarande. Håll still då. Rör mig på grejen. Lätt modifierat. Lite orange målat extra.
där såg det ut på lodet. Stor gädda kanske. Riktigt stridigt det där. Ta och mäta den här lite snabbt först. Nittio centimeter. Ja. Riktigt fint. Gå tillbaka lite snabbt här. Simma på. Hoppas vi.